Men de lär sig sånt. Ja, precis. Där, någonstans när man har mycket hundar måste man ha lite hundfritt. Alltså. Det är fruktansvärt slitage. Alltså. Jag skojar det. Jag börjar veta. I och med att man alltid nästan har någon på uppväxt och så här. Och... Hur gamla var de små? De blir 5 månader nu, den 4:e. 5 månader, ja. Det växer fort. Mm, det går fort. Och det är det som är det här med leder, med... Jag kan hämta lite kaffe. Med...